Ja, vi får se. Vi har just nu ingen IFK-spelare som är uppe och värmer, tror jag. Kommer Ahonen för IFK Luleå. Tar sig förbi och där har han öppet mål, men han fortsätter dribbla och han klackar. Det är inte sant. Det är inte sant. Det ser ut som att han ska bli av med chansen nästan. Jag vet inte om han... Där var de på läktaren, hela försvaret, senat på kinden, det kan man verkligen säga, om man får säga det. Det är helt otroligt. Han fortsätter dribbla och han klackar. Det är inte sant. Det är inte sant. Det ser ut som att han ska bli av med chansen nästan. Jag vet inte om han... Där var de på läktaren, hela försvaret, senat på kinden, det kan man verkligen säga, om man får säga det. Det är helt otroligt.